Ja, men hej på er! TV Team Sweden här igen med er som alltid. 353 en chans jag på att det är idag. En härlig dag, men alldeles för varmt. Jag har tröttnat. Konstigt nog, när man är i Thailand eller Karibien eller någonstans, Florida, då tröttnat jag på värmen överhuvudtaget. Men det är för att man kommer hem till en bostad som är nedkyld och är den temperatur man vill ha, 19, 20, 21 eller vad man nu trivs. Går man in och handlar på Publix eller någon annan kedja, apotek, Walgreens, vad som helst, full aircondition, alltid svinkallt. Man sätter sig i bilen, alltid svinkallt. Så att jag sitter här nu i bilen, svinkallt, jag hoppar på lägsta, det är så jävla kallt. Och det är underbart. Alltid frågat folk, vad gillar ni bäst, att frysa eller att vara för varma? Jag väljer frysa när som helst alltså. Men det är ju skillnad på att frysa ihjäl och att koka ihjäl, va? Så att, men jag menar så här, är det 15-16 grader i skuggan eller vill du ha 35 i skuggan och med sol? Nej, då är svalkan det bästa för mig. Men inte med det sagt att jag inte gillar värmen. Bara man kan vara på stranden då, så det fläktar lite och man kan hoppa i havet och förhoppningsvis svalka sig lite och sådär. Då tycker jag det är mest och bäst för min del. Ja, hur ska vi börja det här avsnittet som är helt spontant? Jag sitter här i bilen nere på ribban och orkar inte ens gå ut. Det är så jävla varmt. Lägenheten är skitvarm och... ja, det är varmt överallt. Nej, så jag skiter i det idag igen faktiskt, ärligt talat. Jag har varit så duktig nu under en viss tid. Så att nej, jag skiter i den här veckan och helgen. Jag får ju besök till helgen också, tror jag. Utav en kille och hans tjej. Det är ju syrrans son helt enkelt. Jag är hans morbror för fan. Ja, det ska bli skitkul att ha honom här i helgen. De ska väl till Köpenhamn och ha lite Lacho Laiban, så har jag förstått det som. Det blir bra. Men idag blir det skuggan på en fläktig hörna och några kalla öl. För det här orkar jag fan inte med. Det här tillståndet är helt jävla jobbigt. Hur som helst så vill jag tacka några stycken, om man nu får göra det på den här kanalen. Får jag tacka vem jag vill på min egen jävla kanal? Ja, det får jag väl. Jag vill tacka Bert Karlsson. Nej, det vill jag fan inte göra. Han är ju helt borta. Hur fan kan han fortfarande inte veta någonting om spolavätskan, kanelbullen och Donald G-trumpeten? Han är helt borta på just de två ämnena. Det är helt otroligt. Nej, jag vill tacka polisen. SH70. Fick en fantastiskt trevlig mail av honom. Och alltid roligt att få lite uppskattning för sin kanal och sådär. Ja, fan. Det kommer ju bilar här hela tiden nu. Så är därför jag tittar lite till höger och vänster. Fan, man vill stå kvar här när man ska flytta på sig när man är... så man inte blir nertittad liksom. Det kan ju vara jättejobbigt det också. Jag vill också tacka ett gäng grabbar som kom fram till mig på pubben förra veckan och var jävligt trevliga, som de alltid är. För någon av dem hade visst följt mig länge utan att säga någonting. Jag förstår att skåningar blir förvirrade på mig när de hör mig prata riksskånska, höll jag på att säga. Malmitiska här nere, råskånska skulle jag nog säga. Och så låter jag så här som jävla Jobran från Haninge på kanalen. Förutom när jag blir lack och snackar så här förstås. Ja, då skojar jag mest lite grann, men alltså så här är det väl egentligen det låter. Så är det när man är född här nere på Bonavision och uppväxt i Haninge liksom. I alla fall har det blivit så naturligt för mig med den här kanalen att det blir så här nummer ett. Vad var det jag skulle säga mer då? Jo, jag följer ju såklart SH70, han gör bra filmer och grejer och avsnitt tycker jag. Och jag hoppas att han kan vara med på någon av mina lives framöver. Jag vill också tacka Johan Widén som jämt och ständigt ställer upp på mina torsdags live. Han är otroligt bra person tycker jag. Och det var kul att höra han igår. Han körde sina egna låtar och pratade om sitt intresse för flyg. Har vi nog inte kommit fram till han och jag att jag är precis lika stor flygnörd som honom. Så att jag tror att torsdagsliven nu som vi har bokat, kanske det blir lite prat om musik och flyg och inte bara politics. Även om vi säkert kommer in på lite av det också. Som jag förstår det är Öysten och Håkan med på torsdag. Och ja, Öystens musikintresse var inte så himla stort sist han var med när det handlade om musik. Men film däremot var han intresserad av. Och vem vet, vi kanske pratar om tåg eftersom vi ändå ska prata om flyg. Och då kan ju Håkan dyka in med lite gitarriff, musik, intresserad och kunnig som han är. Och prata om dykning kanske lite grann. Vem vet vad det kan bli. Men torsdag 18.00 är spikat i alla fall om inget oförutsett inträffar. Jo, jag måste också säga Creedence
till en askorkad människa som skrev en askorkad kommentar på min kanal. Sist var det väl, alltså jag kan inte ens gå in på vad den muppen skrev, men det var ju synd hur man nu kan vara 56 år gammal och så jävla ointelligent. Förutom att personen dissar min hälsa, som ni ju givetvis inte har någon aning om, så skrev den andra otrevligheter som jag inte ens känner för att ta upp här. Men en grej som fanskapet la till på slutet, det var att jag kunde så jävla dålig svenska. Och varför jag inte förklarar vad malsi var. Har du hört uttrycket, det där säger mycket mer om dig än om mig. Om du inte ens testar ordet baklänges och förstår att YouTube och Google sysslar med censur, så kan du ju skriva en kommentar nu idag. Det heter inte censur, det heter censur. Alltså, vilka blåslampor det finns ibland. Jag var tvungen att kläcka ur med det, för det var en av de dummaste kommentarer jag någonsin har fått. Hela den kommentaren borde ha varit en fråga. Om den undrade om min hälsa, om den undrade om min svenska språkkunskap, om den undrade om varför jag skriver ord som inte ser ut som vanliga ord. Bättre att fråga, hörru, så får du kanske svar. Gött så, va? Okej, då fick jag ur med det också. Trumpeten, ja, där är också några kommentarer. Och du tycker så synd om honom och mår det dåligt nu när det går dåligt för honom. Hallå? Det går inte dåligt för Trump, det går extra bra. Är det ingen som har fattat varför de här dårarna på demokratsidan beter sig som de gör? Har ni inte förstått varför han la ut den här adden från Truth Social? Om hur dåligt det är i USA i svartvitt. Hur bra det ska bli. The best is yet to come i färg med alla MAGA-hattar och folk som älskar Trump. De är nämligen desperata. De gör allt de kan för att få Trump att inte springa för president 2024. Och vet ni vad? Det är inte nog med att de kommer misslyckas med det. Utan de sätter sig själv i fängelse på kuppen. Så jävla hårt chansar de. För det de har gjort nu med att de tog hans pass och en massa andra privata tillhörigheter, som de förvisso nu har sagt att de ska lämna tillbaks. Men vad tror ni Trump kommer att säga om det här när han är president sen? Eller faktiskt, redan nu efter mellanårsvalen 2022 i november. Jag såg Ron DeSantis tal tidigare idag när han snackade efter Kerry Lake. Det var väl i förrgår. Och bara att höra DeSantis, va? När han pratar om Florida, att vi är en fristat, så här ska vi ha det. Och jag gick emot Biden och jag tog bort det här med spolarvätskemandat och maskmandat. Och vi ska vara fria, vi stängde inte restaurangerna, vi stängde inte skolorna. Jag fick hela etablissemanget och Washington emot mig. Men så ska det vara, vi är ett fritt land, Florida är fritt. Och nu härmar ni oss allihopa här i Texas och Arizona. Och han hoppas att alla blåa stater, alltså kommuniststaterna då, demokraternas socialist kommuniststater, också ska ta efter Florida. De har 22 miljarder dollar i surplus, alltså överskott i budgeten, kassan, trots att de inte har någon income tax. Det är noll income tax i Florida. Men och Disney, det här skitföretaget som är som en egen stat, som ett, ja, som ett eget land egentligen, har egna regler och behöver inte betala skatt för olika saker. Men nu ska han ändra den lagen i Florida, så att ska de vara kvar i Florida, då är de bara punga upp med skatt allt varje år, som ska gynna staten Florida. Country of the free. Make America Florida heter det nu för tiden, by the way. Så att så är det med den saken. Han bara skrattar och njuter hela dagen, för att han vet att de har gjort bort sig, för de har ingenting att komma med. Demente toaletten. Kamelen Harris. Pensionerade helt borta Nancy Pelosi. Nej, men det finns ju inte. Det kan ju en dum jävel fatta, alltså. Okej, vad har vi då i Sverige? Ja, vi har Jimmy som fler och fler berömmer nu. Ingrid och Maria berömde honom sist. Har jag för mig i alla fall. Och jag tycker att han sköter sina tal bra. Han pushar redan KD och M att gå i rätt riktning. Och det är väl ungefär det jag menar när jag säger att jag inte ibland förstår AFS-anhängarna. Jag förstår att man vill bygga ett nytt parti. Det förstår jag. Och då måste ju någon rösta på dem. Så det förstår jag. Men jag fick en mail från en upprörd tittare häromdagen som skrev att titta här så tajt det är. Att vi, så kallat den blå sidan, leder med 0,8%. Och med så tajt som det är, så hade vi behövt alla AFS-röster och försäkra oss om att vi får den blå sidan. Och den här tittaren, skribenten,
var ju också övertydlig, så som jag försöker vara, att Moderaterna, hur opolitliga de än är, så är inte skallerormen lika dålig som Reinfeldt. De har helt andra policies när det gäller invandring, att stänga gränser, hårdare straff och att samarbeta med SD på olika sätt, vilket aldrig Reinfeldt hade gjort. Så lite skillnad har vi redan där. Och KD är ett bättre parti med Ebba, även om hon har sina flås. Men det har ju även AFS. Alla har ju sina flås på olika sätt. Kyrkoval, kommunalval och annat. AFS, absolut. Men i riksdagsvalet i år i alla fall kommer jag att köra SD. För att, som jag säger hela tiden, jag har ingenting emot AFS, men jag måste få bort SD. Min hela livskraft när det gäller Sverige är att jag måste få bort. Och nu när hon ödlan Annie Lööf har gått igång med att hon ska samarbeta med S. Och då har hon ju säkrat regeringen. Blir det bara tajt så att blåsidan får majoritet, då blir det ju helt enkelt den samma jävla röda soppa som vi har nu. Och det är fan inte bra alltså. Jo, man säger ju ganska mycket samma sak nu när man pratar om SD och AFS och valet. Samma om Trump och USA. Det blir lite samma kaka på kaka. Men det är nyheter också, för det förändras och det händer saker. 11 september är väl Sverige, va? Och jag tror omkring 4 november är nog mellanårsvalet i USA. Det skulle bli väldigt intressant höst. Det ska bli en väldigt intressant höst på så sätt. Att följa detta här. Jag hade någonting annat. Malmöfestivalen. Någon som hade skrivit att de inte hade varit och promenerat runt i skiten på 17 år. Men jag kan inte hålla med om det. Det är ju, det är inte så att det är majoritet malsifolk. Men det är lite störande att man ser så pass många plopphuvuden och sopsäckar och gardinkvastar på säga, i 30 grader värme. Det är mest tragiskt för dem. Men sen stör ju min stadsbild och många andra med mig som inte tycker att det ser svenskt ut. Och det är ju faktiskt inte turister, utan det är folk som bor här. Däremot så gillar jag Malmöfestivalen så tillvida att det är många scener, det är bra musik. Mattälten har de byggt upp jättebra. Jag kan testa mat från halva världen och Sverige. Det tycker jag är ganska intressant. De har spärrat av också för terrorism. De ställer ut sådana här gråa, ja, det är väl någon sorts hårdplast med metall i. Ni vet, som nästan som cykelställ för bilar ser ut som nästan. Så att man inte kan köra in med bilar och lastbilar och meja ner folk. Tänk att det ska behövas. Så var det aldrig förr. Det är också en sån här sak som har kommit med det här. Med ISIS. ISIS. Malsifolket, va. Hur de lever i sandöknen. Det fanns ju inte en chans att man skulle behöva stänga av torg i Sverige. För hot om terrorism. Att någon skulle köra in och köra ihjäl folk. Alltså. Vad är det för jävla folk som kan ha det i huvudet överhuvudtaget? Och jag gillar inte dem liksom. De har sagt någonting hemskt om Mumrik. Så därför måste jag köra ihjäl dem. Han har skrivit en bok om vad han tycker. Bäst vi hugger han i nacken så han blir blind på ena ögat. Alltså det är så jävla blåst så att det går fan inte att förklara. Men så är det. Sån är världen. Sån är Lidl. Handla på Lidl. Sån är Lidl. Tänk att bara sno den låten till en reklam. Det är absurt egentligen. Finns det ingen plats i skuggan för min bil? För jag vill inte stå i solen. Jävla skit. Ja, får vi köra bort en bit här då. Ja, ja, vi slutar väl här för idag tycker jag. Det är för mycket helt enkelt. Det är bara för mycket alltihop. Nej, jag måste stå i solen förbannat också. Ja, nej. Ha det bra allihopa, så kör vi vidare en annan dag. Peace, love and understanding.